Sådär ja, då är vi här igen, del 7 utav detta. Och i förra avsnittet så såg vi att vår kära kompis fortfarande lever. Och att vår fina polischef blev fett arga på oss. Så jag tycker vi kör igång och så ser vi vad som händer i det här då. Jag hoppas vi får spela med den lilla flickan och den där tjejen. Jag glömde vad hon heter nu då, Kara kanske hon heter. Så kör vi. Ja, yeah! Det får vi med! Ha, vad gott! Härligt! Nej, jo! Kom igen! Ni har inte rört det än. Åh, lilla Alice. Men väck henne! Väck henne! Jag behöver lite väck henne. Jo, det behöver du visst det. Vaka över Alice. Låt Alice vila. Ja, det kan vi göra. Stå upp. Ja, det gick snabbt. I'm sorry, I didn't mean to wake you. Nej, det försökte vi inte göra. It wasn't a nightmare. Nej, det var det tyvärr inte. No, it wasn't a nightmare. Hungrig. You must be starving. You should take a bath, and then we'll go out and find you something to eat. What do you say? Okay. Oh, familj! Haha! Yes! Okay, vad ska vi göra? Vak. Låt Alice vila. Okay, vi går in här och kollar. Nej, vi ska... Vi ska sätta på vattnet igen! Såja, kolla vad duktiga vi är. Vad är det du ser för något? Greppa. Ska du klippa dig själv? Det kan du inte göra! Du kommer alla se din sån. Okej, vi klipper. Vi klipper lite på topparna. Är det? Oj! Där försvann lite hår. Okej. Jävla badass. Tänk om man kunde klippa sig så snabbt. Vilken färg ska vi ta? Vilken färg? Blond, vitt. Svart eller blont. Svart eller blont. Vi tar svart. Det där är inte svart. Hur ser vitt ut? Det såg så tufft ut. Hur ser blont ut? Vi tar svart. Fan, det hade varit så smidigt att avsluta. Det är så nice ut. Får du ta bort? Okej! Rätt. Ja, efter det här så är det kört ju. Ha! Kolla vad glad hon blev. Vad händer nu då? Nu som en helt vanlig person. Stoppa. Ja. We are becoming human! Nu ska jag se, finns det någonting annat att göra här inne? Nej. Nu går vi ut till henne och säger att... jag måste... You're pretty like that. Åh, tack! You really look like a human now. Åh, vad snäll du är. Men... Fick jag inte säga det själv? Go, go! Ja, det är en tavla. Ska jag se. Läs. Jag vill verkligen inte läsa. Nej, just det! Allting blev jobbigt nu, för nu kan jag inte kolla så här vad allting är, tror jag. Kanada, ska vi åka till Kanada?
Ja, jag lämnar. Nej, pistolen. Nej, jag har ju jättemycket kvar ju. Fan vad gött. Tur. Ta. Nästa. Boston Marathon. The victim's name was Todd Williams, an unemployed man from Corktown. According to initial reports, he was shot by his android, an AX-400. The android fled the scene and a police search is now in progress. Reporting live for Channel 16 News. Oh, just det, för fan vi, jag glömde bort det. Oh my god. You had no choice. He would have killed me if you hadn't stopped him. I know. I know. What are we gonna do? I don't know. We have nowhere to go. We don't. Har du redan duschat? Badat menar jag. Fan, det gick snabbt. Oj, vad svårt. Vi kan stanna här. We can't stay here. We don't have any money. Släktingar, nej, de litat på oss. Do you have any family? Anyone who could help us? No. Nej, det var klart. It was just dad. Aj, vad tråkigt, vad ledsamt. Kontakta Android. That android yesterday, he gave me an address. He said we could get help there. Could be worth a try. Vad tycker ni? Man blir ju ledsen på det här. Rörande, nej, stöttande, rörande. Vi kör rörande. I know I'm just a machine. But I feel as if something ties us together. Åh, så gulligt! I want you to know, no matter what happens, nothing will ever separate us. Alltså, man smälter ju, det är ju så sött. Oj fan, lite sötare till så kommer det bli två sockerbitar. Finish getting ready. I'll go out and find some food for you and then we can get going. Oh, nu kommer ni jobba delen. Nu kanske vi åker fast. Okej. Okay. Ordna frukost. How the fuck am I supposed to? Vänta. Ah, vänta. Kan vi ta med pistolen? Nej, kunde vi inte. Okej. Okay. Let's find some food. Oh my god. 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 Lieutenant Anderson, Detroit Police. Looking for a female android, robbed a store down the road last night. You seen anything? An android? No, I don't think androids here. Have you seen anyone that looks like this? Fuck. I knew there was something weird about her. She came in last night. She was dressed normal, you know? There was no way I could tell. Is it still here? Yeah, probably. Room 28. Nej, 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 nej. Spring! Vad fan, nu kör vi som här ju. Ben, yes, still at the motel. Says the uniform court. Spring! Vi kommer göra samma sak igen. Skynda! You wait in the car. Nej, det gör jag fan inte. You're going to need me, Lieutenant. I know more about androids than you do. Listen, I'm tired of you talking back to me. Ja, jag You're a machine, so shut the fuck up and do what I say. All I want is to accomplish my mission. I'm sorry if that upsets you. You want to see the end of your mission? Stop busting my fucking balls. Ah, inte bra. Jag ska fan föra dig. Nej, jag kommer inte förbi han. Släpp förbi mig. Jag måste dit först. Jag måste dit först. Ah, jag är snart om han. Snart om han. Nej, ditt svin. Upp. Upp då. Snälla, säg att de är borta. Nej, men gå då! Nej, låt mig.
skulle bara våga skada dem. Och jävlar kommer jag fan skada dig med. Hur fan kom de ut härifrån? Det är min fråga. Yes. It's gone. Gott! Yes! Gå till tågskolan. Ja, det gör vi. Fast ni får vända. Det här är inte bra. Procent fara. Vi ska det hållet. Fan, nej, inte bra. Nej, inte bra. Jag vill inte åka dit. Kom igen. Det är familj, jag och henne. Det är en polis med. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh shit. Kom igen. Nej, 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 nej. Oh my god! Det här är helt sjukt! Åh, kom igen! Nej, fortsätt gå! Nej! Det här tar ju död på en. Det kommer åka fast. In. Man får inte gå där. Ja, snälla säg vi kom in i tåget. Åh herregud. Åh. Yes. Yes. Åh. Vi fixar det. High five. Are you okay? Uff. Nej, vad sött. Åh oh, herregud, att vi lyckades med det där, det är ju helt galet. Wow, vad mycket som fanns där. Spring, Kara, spring. Men vi behöver inte springa för vi är bäst. Okej, okay, nu ska vi se här. Det börjar här. Morgonprocess 27%. Häll upp ett bad 27. Klipp och färg håret 9. Va, bara 9? Shit. Stäng av vattnet 24. Gå och titta på klockan 10%. Här borta då. Här kollar på hotellrummet 26. Uff, det är inte bra. Karol alldeles på gatan 53. Smyg förbi polis 22. Tog sig säkert 22 och sen var det hur mycket som helst här. Åh herregud. Det kunde vara hur långt som helst ju. Det är väl om man åker fast då. Antagligen. Wow vad långt det där var. Det var om någonting annat hade hänt. Ah, vi fortsätter. Several sources report that CyberLife has provided Detroit police with a prototype detective android. Although police assistant androids have... Ja, vi är han igen. Han står inte där han borde stå. Ja, då går vi av. Alltså den jackan är ju fet. Fernandale. This place will be free.
Find Jericho! Jericho. Ja, men vad är det? Visa symbol. Visa symbol. Okej. Du som en gubbe med glajer och headset. Glajer och headset. Det är bra. Leta efter graffiti. Åh, herregud. Vi går hit först. Eller är det en bok, eller? Nej, jag, alltså jag har orkat läsa de här böckerna. Nej, nu fan jag är ju precis vad här, gud. Var kan det vara någonstans? Där var någonting. Så där ja. Hitta graffitin. Okej. Hmm. Where can it be? Hur såg den ut ens? Vi måste kolla. Det ser ut som ett lejon typ. Men här finns ju inget lejon. Så jag tror vi måste gå härifrån. Åh, oh, det kunde vara. Vi ska åka tappa. För vi är en vanlig människa. Jag såg den! Rakt fram. Wow! Sorry. Excuse me. Och just det, han är inte van vid det. Där är den. Rakt fram. Okej. Här borta var den. Där. En och två. Okej, okay. Var är den andra då? Där! Nu då? Byggnad. Okej. Okay. Rakt fram. Där då. Jag kan inte gå än. Det är inte grönt. Oh ja, fuck it. Nu är det grönt. Sweet. Vi vill inte dö bara för att vi blir påkörda. Det känns som att vi missar jättemycket grejer. Hitta nästa graffiti. Ah, ja. Den är där uppe! Okej, då går vi. Nej! Trodde han skulle ta mig. Uff. Där uppe är han. Men hallå. Så ja. En till. Vad kan den vara då? Where is it? Där är den. Found it. Ledtråd uppdaterad. En robot med den grejen på. Kan det vara precis här jämte då? Hmm. Jag tror att vi behöver gå rakt fram. Det var stängsel. Då kan det vara här bakom. Jaja, men alltså vi är ju bäst ni. Och jag. Analysera. Ska vi se vad den andra är. Vad är den någonstans? Tre symboler här. Hur fan då? Här finns ju inte tre stycken. Eller? Eller så är jag jävligt blind. Där! Hur kan jag missa den? Och jag ser den andra med. Där. Men jag står fel. Den är ju där! Gå under. Vi går under. You can do it! Winna! Och så stannar du där. Och så tar du bort den där grejen.
Hallå. Men sluta. Så ja, nu kan vi kolla den. Kan du gå ner där? Så. Där ja. Där ja, menar jag såklart. Skojar bara. Så ja. Tjej med symbolen där uppe. Okej. Okay. In här då. Där är den ju. Smidigt. Jag älskar att han kan springa nu. Det är nice. Där uppe. Där. Tre symboler här. Åh, oh, herregud. Okej. Okay. Alltså det här är mycket svårare än vad det ser ut att vara. I'm not even joking. Där var han. Där. Det är väl fan ingen symbol. Jo, det är det fan. En till. Åh gud, det här var ju inte alls jobbigt. Kan den vara? Det känns som att jag missade den på något jäkla vänster. Vi gör så här. Vad är den? Show yourself. Vad är den någonstans? Gud vad svårt. Den måste vara här alltså. Eller så kanske inte vi kan hitta ett sätt att komma upp på taket. Där måste den vara, ja. Den ska vi ta. Jag tror den är på taket faktiskt. Så ja, nu kan vi klättra. Ha! Åh, snyggt. Ha! Jäklar, det var duktigt. Där är den! Exakt där. Nu då. Markel någonting och så den. Nej, vi ska åt det hållet igen. Eller ska vi det? Okej. Okay. Fan ta dig om du förstör för det här för mig. Prekonstruera. Använd högerspaken för att välja väg. Va? Vi tar den. Så där. Snyggt. Utför. Jävla tufft. Jag är ju världens parkourkille ju. Nu ska vi se här. Vad kan den här vara då? Vad var det vi skulle leta efter? Den texten med den. Okej. Okay. Ah, ja. Hoppa ner. Där är det. Jag ser två, tre ser jag. Så bara hitta den fjärde med. Där har jag, ah, bugget. Så en. Men vad var den då? Den andra var där. Två. Och den andra var. Men jag såg ju den innan. En, två. Och den ska vara. What? Ser ut som in ett konstigt hus. Hur fan ska jag komma upp där då? Rekonstruera. Okej, nu ska vi se. Vi börjar med att hoppa där. Nej, det ska vi inte göra. Vi måste ha fått upp där. Upp här. Men jag kan ju inte välja någonting annat verkligen. Eller? Finns det ingenting annat här? Där! Kom igen. Och nu då? Och så fortsätter vi väl
På väggen. Jajamän. Upp där. Ja, så klättrar du upp. Det här vill jag se. Och så upp dit. Det vore för högt. Okej. Där då. Mycket bättre. Kolla vad grymma vi är. Utför. Alltså han är ju grym. Damn. I'm the king of the world. Nästa graffiti, okej. Nu ska vi se här. Hur såg bilden ut? Lite gult. Då är det typ här någonstans. Ja men det är väl här. Vänta. Ja, precis. Här. Jag ser inte vad som, men jag är exakt där ni ville jag skulle vara. Exakt, här var du. Eller? Ja. Nej, vad fan? Men alltså, det var ju exakt. Kolla här nu. Där är den. Det är nästa graffiti. Det är exakt. Exakt här. I don't get it. Men sluta. Vi har ju hittat graffitin. Nästa graffiti. Ja, det är ju den. Vad är problemet? Vänta, va? Det är ju här. Ja, jag förstår inte riktigt. Man kanske måste stå på ett visst speciellt sätt. Typ så här. Alltså är det någonting jag missar ni som har gjort det här innan? Varför ligger han här till exempel? Det är ju jätteskumt. Åh gud. Det är, snälla någon, det är här. Vi gör så här då. Det här är exakt. Ja. Det är ju den. Eller? Eller jag blåst? Jag var inne. Så va? Jag såg den! Det är den jävla grejen där. Det röda där. Ser ni det? Ser du den där? Hur ska man... Det måste vara exakt då ju. Där har vi den! Gud, det där var jävligt jobbigt! Okej, det ska vara den då. Men det löser vi. Och vad ska vi nu? Där, genom den där, gissar jag på. Om inte den pinnen är i vägen. Varför kan jag inte gå dit?
kan man gå här då? Jaha, så det gick. Det är ju inte alls skumt. Nej! Då går vi hit då. Det är den som tar bort. Press! Press! Kom igen, you can do it! L2! Upp! Jag menar med knappen, jag skojar bara. Ja, då fortsätter vi. Nu ska vi bara se vad fan det var vi skulle göra. Åh, det ser fint ut. Jag gör inte. Jo, jag visste. Jag trodde det var en film, faktiskt. Nu är det däremot en film. Wow. Jag vet inte varför min kamera är helt ofokus just nu. Det är lite större faktiskt. Så nu är vi tillbaka i fokus. Då fortsätter vi väl upp här då. Vad står det där? Ta det till båten. Oh my god! Jag höll fan på dö. I på riktigt. Vi går tillbaka. Nu ska vi se vad var det? Hur så ledtråden ut. Måste hitta en annan väg. Nej, här. Det menar du. Ja, där då. Då går vi hit. Sådär. Hoppa! Ha! Sådär, ja. Vänta lite. Vänta 2 sekunder. Okej, gubbs, så är det. Min kamera dog, så den här delen blir utan cam, helt enkelt. Det finns inte så mycket jag kan göra åt det där. Så vi kör, fortsätter och klättrar upp. Ni får lyssna på min fina röst istället. Nu då, vad ska vi nu? Det här kommer ju gå så dåligt. Varför känns det som att den kommer gå sönder? Jag ser ingenting. Här ska vi göra något. Hoppa, är du rolig eller? Ja, ja. Oh shit! Oh my god! Oj, jävla hopp det där. Duktigt av han! Helt galet. Vad är det vi håller på med här? Kom igen. Varför går inte det här? Så ja. Okej. Det här ser inte alls skumt ut. Utforska båten, hitta en ljuskälla. Ja. Då tar vi det här hållet. Ja, men vi tar den då. Ja, kanon. Nu ska vi se här. Utforska båten. Där borta var någonting till höger här. Vi går hit först. Vi... Thank you.
Welcome to Jericho. Lost my thoughts, feel like I could drown. Oh no, can't have it now. Buried so deep, I'm below the ground. I-